Hej Claes! Hej Marie! Du, jag har hört att IT-Sveriges coolaste event går av stapeln den 21 april, stämmer det? Ja, vFORUM. Det är ditt första va? Ja, det är mitt första. Så varför ska man komma dit? Jo, det ska jag berätta. Först och främst så ska man komma och lyssna om allting vi gör för applikationsutvecklarna. Hur vi integrerar Kubernetes rakt in i hypervisorn. Och sen allting vi gör med multi-cloud och virtual cloud network. För att sen kunna få den applikationen ut till alla användare med Workspace ONE. Men sen också att allting slutligen hamnar i vår virtual cloud foundation. Så att kom dit, vi kör breakouts, vi kör demos och vi kan köra hands-on labs. Jättebra tillfälle att förkovra sig. Det låter ju skitcoolt ju. Jag kommer gå in och anmäla mig direkt. Gör det du också, så hoppas jag att vi ses där den 21 april. Hejdå. Vi ses där.